Strindberg förde ju ett mycket kringflackande liv. Och därför finns det väldigt få föremål som han har lämnat efter sig om vi tar tiden före Blåtornet. Men några klenoder finns dock. Och av 80-talens föremål så har vi då den kamera som Strindberg använde för att ta de berömda bilderna i Gersau där han bodde med familjen. Framkallade han bilderna själv också? Ja, det gjorde han. Och det finns ju beskrivet av hans äldsta dotter Karin att det var så spännande att vara med pappa i mörkrummet. Det är ju så med Strindberg att han är lite otålig till sitt temperament, så att ibland så att han inte riktigt har tålamod att hålla på med fixering och så. Så att längre fram så anlitar han gärna vänner som är duktiga på att fotografera som han samarbetar med. Strindberg hade en tanke att man skulle kunna ta psykologiska porträtt, som han kallar det. Och de skulle vara i naturlig storlek, det vill säga ansiktet på fotografiet skulle vara så stort som det är i verkligheten. Och för att kunna ta ett sådant porträtt, och det skulle också vara med en kamera som inte hade en lins, för Strindberg misstrodde ju linserna, att de förvrängde det vi såg, så konstruerade Strindberg själv en kamera som han kallar för Wunderkameran. Och den enda bild vi egentligen tror är tagen med denna Wunderkamera, det är det här självporträttet från 1906. Strindberg själv har kommenterat den här bilden och sagt att jag bryr mig inte om mitt utseende, men jag ville att människorna skulle se min själ. Och den kommer bättre fram i denna bild än i någon annan. Det är ju så med Strindbergs porträtt att han tar ju många porträtt där han alltid liksom fixerar oss. Och i alla så känner vi ju detta, hans vilja att inpränta sin bild hos oss. Och det har han ju verkligen lyckats med. Det är ju få personer vars bild är känd över hela världen och man behöver inte skriva ut namnet.